Den här har jag hållit på byggt på några år. Den ser jäkligt hård ut. Ja. Va? Mighty Ducks Anaheim. Kan Oscar vinna i Pro? Eller får Performance Team? Hon rasade sin maskin i anslutning till Mantorp och fick alltså bryta den tävlingen. Välkomna till Sveriges snabbaste och äntligen en episod av veckans TA. Veckans TA som är våran grej där vi låter er som följer oss och speciellt ni som tävlar i serien tagga in er själva och ert innehåll som ni lägger upp i sociala medier så vi kan kolla på det och se om det är någonting vi kan ta upp här i sändning. Och vet ni, nu har vi nått en milstolpe. Vi har nått 500 prenumeranter på kanalen, men viktigare ändå, vad är det David? Det är att vi har slagit veckans tapet. #veckanstapet. Golfapplåd. Veckans tapet. FU. Vi är större än er. Vi kommer bli större än er. Speciellt när ni nu fortsätter tagga in er. Och tagga in bra grejer. Tagga inte in massa skit. För att då kommer folk titta på veckans tapet istället. Men ärligt talat, jättestort tack för att ni följer oss. Och för att ni prenumererar. Det är liksom inte för våran skull vi vill att den här kanalen ska växa, utan det är för våra förares skull framför allt, så vi kan nå en större publik och se vilka som egentligen är Sveriges snabbaste och som är riktigt inbitna varvtidsjägare. Vi har gjort ett litet besök hos en sån som är ny för i år. Och vi tänkte börja med att visa det segmentet som en liten avstickare innan vi kollar vad ni har taggat in för innehåll. Så vi ska faktiskt klippa över nu till när vi var ute i Uttran i Tumba trakten och hälsade på Conny Rydell som kör en 991 GT3 RS i Pro Street. Så kika på vad han hade för rolig bil och tips till alla er andra, vill ni komma på besök så lova och bjud på sockerkaka eller någonting. Ja, nu är vi här ute i Tumba i, jag tror, de finare delarna av Tumba. Är det så? Är Uttran Beverly Hills för Tumba? Ja, kanske. Kanske. Fina sjöar, fina hus. Vi här ska hälsa på en förare. Så att svensk sommar, regn såklart. Nu ska vi se vem vi ska träffa. Så, välkomna. Hej! Men hon är helt ofarlig, om ni, ingen av er är hundrädda. Nej, ja. Nej. 8 månader. Ja. Nej, de är snälla. De är snälla. Ja, de är jättesnälla. Kolla. Herre, de är jättesnälla. Kolla. Se. Vi har varit iväg. Hon gjorde av med mycket energi, tror jag, när vi var. Hon har svårt. Eller hur? Svårt att slappna av. Hej. Kommer vi på hembesök? Ja. Med kamera. Ja, sockerkaka. Ja, det luktar gott. Ja. Det, ja, du får hänga om du vill. Eller, ja. Vi tar kaffe så... Har du te om man får? Ja, det har vi absolut. Självklart. Ska du hälsa? Vill du båda te eller? Ja. Ja. Nej. Ja, det är så farligt. Nej. Conny Rydell gjorde debut i Time Attack Nu-serien denna säsong och direkt håller sig i toppskiktet av den i år supertuffa klassen Pro Street. Klassen myllrar av Sveriges snabbaste gatlegala Porschar. Conny och hans 991 GT3 RS har uppmärksammats för sin täta fight med Subaru Impreza-tjejen Bim Dawson. Hans bästa placering var femma på Kinnekullering. I tabellen ligger han inför finalen på en 8:e plats totalt. Just vid tillfället var hans tävlingsbil på service. Istället öppnade han sitt garage för att visa oss sin riktiga ögonsten. En gammal 911 Turbo byggd för Hill Climb. Den här har jag hållit på att bygga på några år. Den ser jäkligt hård ut. Ja. Oh.
men alltså, har du gjort det själv eller är det någonting Jag har fått typ ganska mycket hjälp. Det är både M-tech. Men jag tänker, är det från grunden en, vad är det här? En 74. Vad blir det då? En 911, 74 är det från början. Som ägdes av Harris Motor från början. Som håller på att mecka här, eller ja, Forsar. Så han ägde den från början. Jag köpte den genom Porsche Haninge gjorde jag. Men då såg den nu, då hade den gått backtävlingar och var rallybil egentligen. Åh fy fan, så det är alltså en Hillclimb-bil? Ja, från början var det det. Men sen, utomlands? Eller nej, i Sverige hade den gått. Och då fast var det aldrig någon Hillclimb i Sverige, fast vi borde vara ett. Men där hade gått i Dalarna tror jag den hade gått. Typ en gång om året och så här backtävlingar och grejer hade han kört med den. Det var ungefär det han hade gjort tror jag. Så den hade inte gått så mycket egentligen. Så, men sen kom jag över den då. Jag var egentligen, jag skulle inte köpa någon sån här. Men jag var där och kollade på K3 Porsche Center. Och då hade de den här inne. Och då var jag bara shit alltså. Sån här vill jag ha. Och då... Vill du mecka med den också? Så nej, egentligen inte. Men nu, den såg ju inte ut så här från början. Nej, nej. Jag det var en annan motor i den. Man får väl skruva en jävla massa när man har en sån gammal. Ja, nu är väl det mesta bytt på den tror jag. Nu är motorn renoverad och det. Den rasade förra året på Gelleråsen när jag skulle tävla med den. Då rasade motorn. Mm. Så, men nu har jag haft den inne hos en Tolly, Jan Tolly som håller på att mecka så här gammelbilar och det. Så, och det är, motorn köpte jag från Schweiz så det är en riktigt proffsbyggd racemotor som sitter i. Så det är väl... Byter man till en nyare maskin då? Nej, det är fortfarande 70-talare som sitter i den. Så, men lite nyare, den är en 3,3 från början turbo som är borrad. Men det är så roligt med att man ser väl allting här, eller? Ja, man ser ju turbo på den sidan. Men den är, det är Versi-motor alltså, den är GT2-grejer i den. Och så Klaus håller på att bygga på den på Turbo Center. Mm. Så jag stoppar in lite nyare grejer, EFI och lite sånt på den. Så, och så har jag ställbart tryck i bilen då har jag. Mm. Så, men det har varit nu fortfarande lite kvar invändigt och det på den. Men du är den är aldrig ändå... färdig med sådär. Nej, man blir ju inte det. Men det är... Utvändigt är väl det mesta klart på den. Men just lite invändigt kvar det på den. Men den här, jag tycker den är så rolig att köra. Alltså den är ju... Men är det inte läskig att köra det? Från början så snurrar jag. Första gången jag var och körde med den här, då snurrar jag nog säkert över 10 gånger. Ja. När jag lättade lite på gasen så snurrar jag, när jag svängde lite så snurrar jag, när jag liksom, och när jag bromsade och svängde så snurrar jag så... Det, ja, det var en resa med den här. De brukar säga att på Knutstorp kör sådana här bilar en jävla utmaning. Mm. Speciellt där i svackan. Men jag har kört med Porsche-klubben med den här och då körde jag i den här R2 eller vad det heter. Och ja, då hängde jag på GT3 och det med den här på banan. Fy fan. Med de här nyare GT3-erna, typ 997 och det har jag hängt på. Jag har ju, det här har jag ju till den som är original egentligen. Som sitter på den riktiga Avon Slicks. Så det här är ju fäste. Så när jag kör med de här då har jag ju grymt fäste. Så de här är egentligen för besiktning och det, för att den ska gå igenom. Det är en besiktning kvar, sen är den besiktningsfri. Men vänta nu. 74. Men är det här någon du kan köra på gatan? Ja. Den är reggad. Fy fan. Ja. Jag kan dra igång den, får ni höra den. Ja, har du igång? Jag var nere på spa med den här och körde. Med Gran Turismo. Ja. Då fick jag dispens. Den var 134 decibel. Jag hade dispens på den. Jag har hållit på med några år nu, så den har egentligen har jag ju inte kört så mycket, utan det är mest varit att hålla på och fixa med den. Sen har jag tagit ut den och kört när jag kunnat liksom. Mm. Från början var det en vanlig turbobreddning, men då fick jag tag i de här grejerna och
För det är mycket lättare, den var plåtbreddad. Det här är ju typ kevlardörrar, huven är kevlar. Så det är genom den här Brombacher, det är någon ton heter han som SVD Brombacher. Det är tyskt som håller på att sälja Porsche grejer. Så hela det här kittet egentligen är ju bara åsatt. Okay. Den var ju typ, jag vet inte, typ som den här fast i plåt från början. Var den. Mm. Jaha, men man måste gilla Porsche. Ni kanske inte är så mycket Porsche egentligen. Nej, alltså man har ju, alltså man blir ju halvt påtvingad Porsche nu när man var på timmet där. Ja. Men jag, det är som allting. Jag tycker allting nördigt och sånt, de som har mycket entusiasm är ju kul. Mm. Men för riktiga Porsche-nördar är det ju religion alltså. Ja. Sen är det nog delat lite när det gäller den här bilen då, för de som verkligen är superintresserade av gamla bilar, de tycker väl men de vill ha mer renodlat. Ja, kanske att jag förstört den lite tycker de, tror jag. Men jag har ju byggt den för att det ska vara kul att köra. Liksom. Ja. Det är så jag har tänkt. Att, och varför inte? Det är fortfarande bara 70-talsgrejer. Förutom de som är byggda av Elephant Racing. Men då är det ju exakt kopia av det originalgrejerna vad jag förstår. Liksom. Så, men det ska väl vara original för de som är riktiga. Det här måste du testa i time. Ja, jag var ju på väg och jag skulle göra det. För jag skulle tävla på Gällrosen mot Lelle Widerberg och de förra året med Porsche med den här. Men då rasar ju skiten. Ah, så då har den varit stående sedan dess. Så jag hade tänkt, jag beror på om jag får ordning, hur mycket väghållning och det jag får i den. Om jag får ner så jag får, så det blir lite konkurrenskraftigt. Det vore ju skitkul alltså. Får jag vara en klassar in då? Jag har ingen aning. Titta, det skulle ju nästan bli samma klass som du kör i nu. Ja, antagligen. Så att, och det skulle ju inte ha en chans. Nej, så, men det blir äpplen och päron. Precis, ja, det hade bara varit som en kul grej att bara se vad man sätter för tid. Ja. Det känns som att du har ett ganska bra vapen nu för. Ja, den är ganska bra. Det är väl... Men det går ju bra för dig. Du ligger ju på den övre halvan av Porsche-förare. Och då är det ju många som har verkar kört länge och sånt också. Som exakt. Så. Jag har ju kört, jag började ju för 5 år sedan bara... Jaha, och... jag hade för mig att du hade kört förut, men jag såg det här Porsche... Jag tävlade första året, hoppade jag in rakt av och bara med... Jag tänkte att du hade någon bakgrund, för det brukar vara så, eller? Ja, exakt. Nej, min bakgrund egentligen är hockey. Så sen har jag aldrig haft pengar att köra egentligen. Jag har alltid varit så här superintresserad av bilar och tyckte att det har varit så här superkul och... Men inte haft egentligen pengar och råd att köra. Och sen när vårt företag, vi byggde upp ett företag, när det började gå lite bättre, då hoppade jag på. Vi har sålt det nu, hushållstjänster är vi på med, hemstädning mest var det. Så vi byggde upp det och så vi sålde det precis innan det här coronagrejen nu. Så det är därför det är bara att tacka högre makter. Det kan jag lova. Det var liksom när vi skrev sista papperna på advokatkontoret, då var det efterskottlovet. Att sälja någonting i att ha hembesök. Nej, ni ska isolera från människor. Och... Ja. Ja, trevligt att ni kom. Är det den fortfarande corona? Ja, det är det. Ett tag till. Mm. Efter Gällrosen kanske. Men... Exakt, vi får se. Hoppas vi slappna av lite mer med det. Mm. Ja. Men vi håller kontakten. Ja, ha det bra. Ha det. Ja. Hejdå. Hejdå. Ja, hur ska vi summera det här då? En bilentusiast som börjar köra bana och sen ballar ur lite. Lyckas med sin verksamhet lite grann och köper GT2 RS, GT3 RS. Och sen också bygger sin drömbil. Så det var ju skönt. Med att träffa såna här entusiaster och lära känna dem lite bättre. Hur många Porsche var det förra omgången? Var det 18 eller 19 av 27? Tror det var 18. 18. Mm. Jag hoppas att folk tänker åt andra hållet, så som jag gör. Att man istället vill bygga bilar som spöar de här Porscharna. Att det kommer fler sådana. Det kommer någon med en Corvette eller att det kommer någon med någon japsare. Eller typ någon, nej men som alla fina BMW:n i Club Challenge. Nu kanske det är svårt att trimma på en M2. Men alla E46, att man tar dem ett snäpp upp. Ser du? Det är en duck family.
Va? Mighty Ducks of Anaheim. För att avvara den här episoden så ska vi snacka lite om att vi öppnat anmälan till Gelleråsen. Det är dags för årets final i Time Attack. Två tävlingar på en helg. Testdag på fredag. Öppet för alla. Så in och anmäl dig nu. Du har länken nere i description. Och som vanligt, säg vad ni tyckte. Var det kul att träffa Conny? Var det kul att vi åkte och tog en fika? Kolla hur folk har det. Vad det är för människor som kör Time Attack? Det är människor som både kör Porsche eller så krigar de med en BMW eller någon enklare japs och sånt där. Vill ni se mer sådana här besök? Tyckte ni att det var något vi skulle ha frågat Conny? Skulle vi ha frågat han om vad han egentligen tycker om BIM som han har kört så jäkla jämt med hela säsongen? Så lägg en kommentar och ge oss feedback på vad ni vill se mer av. Och ställ gärna frågor för att vi kommer i nästa avsnitt att svara på frågor som ni ställer i kommentarerna. Precis som vilken YouTube-kanal som helst. Så att var med och hjälp oss att utforma den här kanalen. Sveriges snabbaste. Gilla, prenumerera. Den här klockan är jäkligt vettig. Då får ni mail när vi har lagt ut någonting nytt. Sen kan ni kika, är det här något för mig eller inte? Eller så skiter ni i det. Men gör det så hjälper ni oss. Så börjar vi ladda om nu. För nu är det snart dags att göra den sista episoden. Som blir uppladdningsepisoden inför finalen på Gelleråsen. Det blir kul att se på Gelleråsen vem som blir snabbast av BIM och Conny. Det där är ju en sån där klassisk, enligt mig, Pro Street Fight med tuningbil mot lite supersportbil. Och vi har haft det i år. Vi har haft otroligt många GT3 RS och Porsche överlag i den klassen. Så att, ja, lite kul är det när det är en annan bil som sticker upp. Så att Conny mot BIM, den fighten tycker jag är riktigt intressant att följa. Vi ska kolla lite nu vad ni har taggat in för någonting. Det första vi hittar är att Johnny Elfolk från Elfolk Performance Team, också en GT3 RS-förare, numera. För innan körde han 991 GT3 och nu har han alltså köpt sig i matchande färg med sin teamkamrat Oscars bil. En 991 generation 2 GT3 RS i den där stygga gröna färgen. Och Oscar, hans teamkamrat, har ju faktiskt chansen att vinna Pro. Vilket... Med tanke på att bilarna i klassen kör upp mot 1000 hästar och han har runt hälften av det så vore det en otrolig bedrift. Så gäller det oss en Porsche-bana. Kan Oscar vinna i Pro? Eller Elfolk Performance Team? Här är så här roligt material. Det här tycker jag ni alltid ska försöka att få fram för vi uppmärksammar det. Janne Jumi ska ha lagt upp en bild på hur bilen såg ut när han började bygga på den och hur den ser ut nu. Och... ja, det är en viss skillnad. Och det är det som är så roligt med Time Attack, att man kan börja med en gatbil, man kan börja i klubb i teorin eller man börjar med att köra track days och sen börjar man bygga vidare och vidare. Och som ni ser med Janne som nu är på den övre halvan av Club Challenge så börjar bilen bli riktigt hårig. Johan Palmqvist är ju en förare vi har pratat om mycket den här säsongen och han har ju faktiskt med sin målmedvetna satsning och egentligen dominans på grund av att han har satt sig målmedvetet. Gjort sig välförtjänt av den pressen, om man ska kalla det för. Han har ju en ny bil på gång som han har börjat att flukta mer och mer i sina sociala medier. Det är alltså en M3 E46 som är BMW Motorsport-byggd. Den har alltså aldrig varit registrerad. Och den här bilen tänker han köra Pro Street i. Så att mycket pekar mot att han kommer bli champion i klubb på Gelleråsen och fullborda sin satsning som han har lagt ner 3 år nu på. Och då får vi alltså se den här bilden i action framöver. Hur älskat är inte Volvo ute bland stugorna här i Sverige? Ja, Niklas Majsari har ju sin 240 som har slagit allt från GT3 Cup Porschar till även ibland rått på Jonny Nilssons och familjen Nilssons korvetter. Och nu är han på väg tillbaka. Han missade Mantorp, han hade grejer han var tvungen att fixa med maskinen. Men nu är den igång och nu är det bekräftat att han är redo för comeback på Gelleråsen. Där han förra året verkligen fick sitt genombrott om man får säga det så. Så följ gärna honom för att se Sveriges och kanske världens snabbaste 240. Carl Winberg har vi ju sett i många år i Time Attack. Visste ni faktiskt att han var en av de som var med och startade upp Time Attack nu-serien och var med och punktade ner reglerna? Nu har han byggt på sin Honda Civic under ett tag och vi får väl se om han äntligen kommer ut i banan.
Det är ju alltid någon som är med och snackar och snackas om som bland Sveriges snabbaste framhjulsdrivna. Han har nog fortfarande den noteringen på Kinnekullering. Så att, ja, kämpa på nu Karl så vi får se dig här nästa år och slå lite nya varvrekord. Någon annan som också ständigt pysslar och som har blivit en måttstock i svensk time attack. Faktiskt vår egna VM-hjälte om vi får vara så liberala med ordvalet. Men det är ju Revline Racings Gustav Burström. Han bygger vidare på sin, vad kallar vi den för nu för tiden? 968 GT1 va? Revline Racing 968 GT1 till och med. Och han har ju nördat ner så mycket att han gör ju egna skisser och 3D-printar dem och tillverkar delar och nu är det full rulle. Vi gjorde ju faktiskt ett kort reportage hos honom och vi ska ta den längre versionen av intervjun och publicera här framöver för att se vad det är som händer borta i Revline-garaget med att byta motor i den till en Honda S2000-motor. Någon som också behöver se över sin motor och redan har gjort det är Madeleine Skälhammar. Hon rasade sin maskin i anslutning till Mantorp och fick alltså bryta den tävlingen. Även om hon lånade sin mans nya bil för att vara med och köra. Men hon har faktiskt köpt en ny bil nu redan för nästa år. Hon är ute i god tid. Och hennes hookup är i Tobias Lehtinen på 360 motor. De hade en fin BMW 1M inne. Och Robin Skälhammar bytte in sin Focus RS på någon vänster. Och har även då köpt den här bilen som Lehtinen har kört en gång i tiden. Ja, fattar ni det röret där. Men Madde ser ut att anmäla sig till klubb nästa år med BMW 1M. Så vi får se. Bilen är ihop nu. För hennes Focus RS är ihop till Gelleråsen. Så hon kan klättra lite i tabellen i år också. Det var ett litet axplock och ett litet garagebesök. Vill ni se mer av det här? Vad gör ni då? Ni prenumererar. Ni trycker på den här klockan också så ni får uppdateringar och ja, tycker ni materialet är kul och känner andra barn intresserade nördar där ute, dela det med dem. Vi tänkte också tipsa om att Time Attack-tipset, tipsa om tipset, gå in på www.timeattacknu.se/TA-tipset så kan ni lägga ert sista avgörande tips för säsongen där ni också kan tippa på vilka som placerar sig bra, ett par olika battles och andra situationer. Vi har utökat tipset nu inför finalrundan så det finns många poäng att plocka för vi har även en säsongssammanräkning som vi följer upp hela tiden. Så in och anmäl er till TA-tipset, lämna in det, kostar ingenting. Och så hoppas jag att ni följer oss så ses vi även på Gelleråsen. Ha det bra!